Då ska jag räkna här kvadratroten ur 15 minus kvadratroten ur 11. Och här så finns det inget smidigt sätt att göra det här utan minräknaren. Så jag tar fram den och så slår jag 15 först. Och sen trycker jag kvadratroten ur för att få veta vad kvadratroten ur 15 är. Och sen trycker jag minus. Och så sen skriver jag talet 11. Och så sen trycker jag kvadratroten för att få kvadratroten ur 11. Det blir det där. Och så sen trycker jag lika med för att få veta vad subtraktionen blir för någonting. Och det blir 0,556. Så det här är då ungefär detsamma som 0,56. Om jag avrundar då till hundradelar. Till